Idag har vi tagit första spadtaget för den nya simhallen. Och den nya simhallen kommer ju i princip bli dubbelt så stor som den gamla. En stor bassäng i mitten och sen två undervisningsbassänger och sen en lekyta med vikingatema. En simhall kan man ju använda från man både är 0 år till man är 100 år. Det finns både för familjen, det finns för ungdomarna, det finns för den vanliga motionssimmaren, det finns för även för de som träningssimmar. Det här ska bli någonting som blir väldigt bra och positivt för barn och ungdomar, för föreningslivet och för allmänheten. Att de ska tycka att det stärker varumärket Täby och att det är härligt att få bo i den här kommunen. Thank you.